En av världens bästa spelare, Sergej Lomanov, blir en av många färgklickar i årets elitserie. Men hans Vänersborg, som värvat två ryssar till, har inte övertygat på försäsongen. Jag tror det är många lag som hade problem på försäsongen. Det är försäsong och det är viktigast att komma in och börja bra i elitserien. Så det är viktigast. Han har bland annat 9 VM-guld på meritlistan och kommer till en klubb som satsar rejält. Men Vänersborg nämns inte i snacket om vart SM-guldet ska hamna, i alla fall inte redan i år. Vi har stora förväntningar och alla förväntar att vi kommer spela bra och vinna. Men vi ska göra allt vad vi kan och göra vårt bästa.